Mitt namn är Gerard Nyder. När jag var 29 år gammal tog det som skulle bli en rolig familjesemester en tragisk vändning när ett dyk på stranden gjorde mig förlamad från bröstet och neråt och förändrade mitt liv för alltid. Enkla saker som att öppna dörrar eller hämta saker från kylskåpet var nästan omöjliga. Jag var helt beroende av terapeuter och assistenter för att kunna träna och hade inget hopp om självständighet. Sedan fann jag en ljusglimt av hopp på Fraser Rehab i Louisville, Kentucky. En gemenskap av människor som jag och ett gym utrustat med HURs tillgängliga styrkemaskiner. De är designade så att du kan träna från olika typer av rullstolar. Det pneumatiska motståndet hjälpte användarna att uppnå små stegvisa förändringar, så små som en tiondels kilo. Och spårningen av träningspass och framsteg hjälpte användarna att hålla sig motiverade. Första gången jag såg min framstegsgraf, det var mer än bara data. Det var en rusning. En påtaglig symbol för framsteg, för återvunnen potential. Jag gick från att kämpa för att pressa 8 pund till att bänka över 30. Och med tiden såg jag en 400% ökning av min styrka. HURs utrustning är inte bara tillgänglig. Den är utformad med mig i åtanke, registrerar varje liten seger och ger mig möjlighet att återta en del av den självständighet som jag trodde att jag hade förlorat. Jag kan nu förflytta mig själv från min rullstol utan hjälp. Jag har återfått förmågan att öppna dörrar och sträcka mig efter saker, både bokstavligt och bildligt talat. Idag lever jag med en nyfunnen uthållighet som sträcker sig långt utanför gymmet. Kontakta HUR idag och upplev HURs skillnad.